men det är ett tufft läge. Vad tycker du om Lingsgård så här långt då? Ja, det är utmanande. Fantastiskt fint. Det är blåsigt bara. Mm. Det är varje dag här. Känns så. Vad är det för klubba? 17, 4, 4. Åh, håll! Second serve. Du, vad gör du här? Jag var putt in. Varför då? Det gick så jävla dåligt för dem. Ja, men vi har ju precis spelat och lämnar väl en del att önska. Puttningen stundtals briljant, stundtals 54 plus handicap. Så att, nu ska vi försöka göra någonting åt det innan vi åker vidare här. Fantastiskt fina träningsmöjligheter här på Berlin-liften. Vi har spelat två stycken roller. Så vi ska nu kunna få bukt på det mesta till imorgon. Sjukt trevligt att komma hit och se att vi blev väl bemötta. De har till och med hängt upp den svenska flaggan som den enda flaggan de visar här. Vi tar åt oss även på det. Jättetrevligt. Som vi hänger rakt ner idag, vilket inte kan vara vanligt i elen. Nej, det är ju för att det är solen en gång nu och att vinden har mojnat. Den hade inte mojnat innan det, kan vi säga. Ja, hur känns det nu då, Martin, när vi har klarat av de första dagarna här? Man känner sig lite småsliten, det har varit många svingar och det har varit ganska blåsigt och vi har varit nära på att krascha två bröllop, så allt som allt en succé och inget regn så långt, så fingers crossed för att vi klarar oss även imorgon. Vad bär du av nu då? Nu är vi på väg till Rosa Penna, om Valle Liffen då har lite yngre historik med Nick Faldo som ville köpa banan för ett 20-tal år sedan. Han ville köpa banan men nekades att köpa banan av medlemmar som sen stolserade ganska länge med att Faldo ville köpa vår bana men vi sa nej. När man sen ville bygga om banan så anlitade man just Faldo för att bygga om bunkrarna och då kunde man stolsera på riktigt sen också. Så det är lite kul. Men om man ska jämföra de två banorna så har Rosa Penna mycket äldre historik med Old Town Morris som ritade layouten någon gång sent 1800-tal. Så att det ska bli väldigt spännande att testa. How was that excursion, John? Det som är coolt med de här golfbanorna att de ligger längs med någonting som kallas Wild Atlantic Way, och det är ju liksom
är det västligaste man kan komma i Europa. Och det känns ju verkligen när man spelar också. Det blåser ut av 17 från Atlanta. Ja, alltså... Det är ju lite så att de som bor här, de behöver ingen annan jacka än en regnjacka. Det är helt sjukt. Så snyggt! Hur nöjd är du med den på en skala? Ja, 11 av 10! Trots solskenet! Trots solskenet! Perfect! Det måste vara lite nära ämnen i här. Om nu kommer brallorna av. Eller? Så, ja. Det känns som man kan svinga till. Det var bra kurva. Som alltid han. Han gick ut efter. Tänk allt på grill. Men du kan i alla fall skilja det från mig. För att det är mitt fel att du spelar vänster. Ja, det var bra.